nice. Sitta här i ett hörn här inne. Det är lite skönt faktiskt. Någon som arbetar på det. Jag skulle göra lite längre bild nu till nästa gång faktiskt, jag lovar att det är som en kort och vis av dem. Då kan jag bara råka på tåg och bil i spår och lägga upp en livsbjot och sånt. Nu var ni förresten, vad ska ni göra? Det var kul att äta faktiskt.